Försvaret är det nya svarta vad det verkar som, och med oss här för att prata om branschfonder är Johanna Englund. Hej och välkommen. Hej hej. Hur vanligt är det att nya branschfonder skapas, och brukar det gå i trender? Ja, men absolut. Det som man kan se är ju att fondbolag tenderar att snappa upp teman såklart och trender och lansera produkter ut efter det. Och just försvaret då, det är såklart en trend som vi har sett de senaste åren. Inte minst då kriget i Ukraina, Sveriges medlemskap i NATO och de här ökade försvarsbudgetarna i Europa. Så absolut är det så att fondbolaget också har örat mot marken och ser vad är det som är intressant och vad som trendar. Men är det en toppsignal? Det man kan se när vi på Morningstar analyserar liksom tematiska fonder då, som vi kallar det för, så kan man se en trend att när de här produkterna lanseras så brukar det vara i den liksom senare delen i cykeln. För det är ju så att fondbolagen måste se att den här trenden finns, och sen så tar det också tid innan produkterna faktiskt kommer till marknaden. Det behöver inte vara något fel i sig, men det är någonting man som sparare behöver vara medveten om. Och när det kommer till tematiska fonder så tenderar faktiskt sparare att vara ganska dåliga på att tajma dem. Men hur har de här försvarsfonderna presterat? Det beror lite på faktiskt vad för fond man kollar på. Och sen ska man också ha med sig att en hel del av de här fonderna är ganska så nylanserade, så det finns inte jättemycket historik att kolla på. Och de skiljer sig ganska mycket utifrån också vad man själv definierar som försvarsfond. Och när man försöker sortera fram någon slags gemensam nämnare för de här fonderna så är det lite spretigt. Så ja, det skiljer sig ganska mycket. Ja, för vad ska man som småsparare tänka på om man vill investera i en försvarsfond? Det som man måste börja med att göra, det är ju faktiskt att definiera för sig själv. Vad är det jag vill ha exponering mot? Är det ren försvar utifrån det att man tänker att jag vill ha bolag som Saab eller Rheinmetall eller Airbus eller Leonardo? Då är det ju den typen av fonder som man måste försöka leta efter. Sen så finns det ju andra fonder som kanske har en mer vikt mot cybersäkerhet eller infrastruktur och energiförsörjning och tänker utifrån ett försvarstänk åt det hållet. Så att det är jätteviktigt att kolla vad är det för typ av underliggande innehav i de här fonderna och vad får jag exponering mot och vad är det jag faktiskt vill ha exponering mot. Och vad händer med de här försvarsaktierna om det skulle bli fred? Ja, jag är ingen aktieanalytiker på det sättet att jag är liksom helt insatt i de här specifika bolagen, men oavsett så är det ju så att EU har den här och många bolag i länder i Europa har ju sagt att de ska öka sitt försvarsanslag och kommer att bygga vidare på det på lång sikt. Sen är det väl klart att bolag kan påverkas av andra utvecklingar också. Det man kan säga med de här liksom tematiska fonderna är ju att är man intresserad av ett specifikt bolag eller en specifik sektor så ger ju det här faktiskt en möjlighet att få en lite mer diversifierad exponering än att man väljer ett enskilt innehav. Men med det sagt så är det fortfarande, eller kan i alla fall vara väldigt nischade produkter som ger en väldigt smal exponering inom ett visst område. Men ser man till antal aktier så får man i alla fall en större diversifiering än om man väljer ett enskilt bolag. Så även om man är sen på bollen på att starta de här fonderna så kan man fortfarande investera i dem och se att det kommer att utvecklas över tid? Ja, alltså, jag har ingen specifik liksom, åsikt om det är sent att gå in i just de här försvarsfonderna nu eller inte. Det får liksom framtiden utvisa. Det är så himla svårt att sia om hur de kommer att prestera framöver. Men det man kan säga om man kollar på tematiska fonder som grupp så tenderar det att vara så att sparare är dåliga på att tajma dem. Att man kommer in lite sent. Men om det kommer vara exakt så i försvarsfonder också, det får framtiden utvisa. Kan branschfonder bidra, vi byter lite spår och pratar lite mer generellt, kan branschfonder bidra till att skapa en bubbla när en sektor hamnar i fokus på det här sättet som försvarssektorn har gjort den senaste tiden? Helt klart så är det ju så att man kan se att alltså fondflöden leder ju såklart till att fler aktier köps i de här bolagen. Så ser man ett jättestort intresse i de här fonderna och vi ser de här inflödena så såklart kommer ju det leda till att aktiekurserna kan gå upp. Så är det ju bara. Sen får man väl se om det leder till att de även plockas in i
i större index. Det kan också bero på land, hur man ser, hur man tolkar det som landsindex, om Saab ska ingå där eller andra typer av bolag. Men ja, det kan man nog säga. AI och datacenter är 2 helt andra sektorer, men finns det branschfonder som fokuserar på dem? Absolut. AI och datacenter är ett jättepopulärt tema. Och det har varit det under en lite längre period. Så där har vi sett att det har lanserats en hel del tematiska fonder just inom de temana. Så där kan man hitta. Men återigen, det gäller att kolla vad är det de här fonderna investerar i. Man kan prata om den här tematiska renheten. Där man då kan granska vad fonden investerar i jämfört med vad andra fonder investerar i. Och då kan det vara fonder inom samma tema eller andra typer av fonder. Så har man verkligen en ren tematisk exponering mot exempelvis AI, om man ser att alla världens fonder investerar i samma bolag, ja, men då kanske man inte får den här väldigt nischade exponeringen som man vill ha. Tack Johanna Englund för att du kom hit till studion, och tack till dig som har tittat.